Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Deltarune, spelet som aldrig tar slut, men idag tar spelet slut, för det här är det sista avsnittet av Deltarune. Det spelar ingen roll hur lång tid det kommer ta att klara nu, utan det här kommer att bli det sista avsnittet av Deltarune, vare sig ni vill eller jag vill eller inte. Men innan vi börjar idag så ska vi gå ner, eller ja, i princip nu när vi börjar idag så ska vi gå ner igen. För vi missar ju en sak här med hissen, och jag tror man kan åka tillbaka. Ja, jag kom, frågetecken, prison. Var det prison vi var vid? Det var väl prison vi var vid. Just det, jag glömde gå åt höger här i förra avsnittet. Jag har glömt bort hur man springer också tydligen. Aha. Här är folk som är fängslade. Us animals used to be alone in these cages. Now everyone's here. So many new people. Wish we could go back to the good old days. When it was just us in these filthy cages. Okej, okay, så det är bara folk som är fängslade här, eller? Since I didn't want to fight you guys, I got locked up. How can I? You guys seem way nicer than the king. Okej, okay, och så har vi en sån här pusselbit. I was arrested for making a puzzle without a license. I'll never make another word search, promise. Okej, okay, och vem är det här? Whoa, oh whoa. We are the three former kings. We beg you, free us. Once all four of us ruled together, but then when the night arrived, everything changed. Oh, my diamonds, my jewels. You must tell me if they're all right. Oh. Oh. Så det är nog, det var fler kungar förut och nu är det bara en kung som har tagit över allting. Floor 1F. Var hamnar vi då? Okej, det är här. Men vad är frågetecknet då? Where will you ride the elevator to? Frågetecken. Wow, var är vi nu? Okej, en trappa som leder ner i ett mörkt oändligt mörker. Och här har vi en sparningsfunktion. Då sparar vi där då. Hallå, är det någon här? Boohoo, boohoo, vihi, hi. So lonely, lonely I be. But lo, three visitors standing inside. Who are you few? Nice to meet you, I'm Ralsei, this is Quisen. So, what the hell are you doing in there? I am innocent, innocent. I just wanted to play a game, game. But the boring kings found such fun to be a trouble. As punishment, they craved to imprison my body. But I'm fast, fast, clever, clever. They lost the chase and locked up their entire race, building a prison around the whole world. Now I'm the only free one. Huh? Free? But you are clearly the one behind bars. Things don't seem such from here, Lightners. Well, sounds like you don't need any help then. That is unso. I grew lonely. I grow lonely in my little freedom. So, shall you play a game with me? Me? I'll show you what it means to be free. Play a game. Find the key and I'll let you be free. Free. The key is hidden from the eyes. The old shopkeeper knows the secret. Find the key and I'll let you be free. Free. The key's okay. The old shopkeeper knows the secret. Wait a minute, är det mer än shopkeepern som vi har träffat? Kan vi komma tillbaka dit på något snabbt sätt? I do not know. Vi får väl se längre fram. Vi har ju en del av en broken key. Så är det det han menar här nu? Om vi har de här tre delarna, fixar den hos den här fix-mockapär-saken, så kan vi komma in till den där buren. And play a game. Vad tror ni? Vad tror jag? Ingenting. Tralala. Elevator to prison. Formerly known as elevator to basement, which just happened to have a lot of cages. Okej. Men nu är vi... Wow, wow, no, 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 no. Jag vill inte fightas. Haha. Du behöver inte fightas med mig. Elevator to top floor. Currently stuck at the top floor until someone rides it down. Oh. Och här är det bara en återvändsgränd. Och du sitter fast där och vi kommer fightas mot dig, eller hur? Ah! Okej, det här blir första fighten när vi kan få Susie att äkta. Hur ska vi göra det här då? Vi börjar med Ruddin Ranger. Om du komplimentar den Susie och Ralsei, du defender dig själv. You told Susie to compliment the enemy. Are you serious? What good can I say about someone trying to kill us? Susie, if you're stuck, why not try saying something you wish someone would say to you?
You are unbanned from free ham sandwich day. Nice. The king never said that to me before. Oh nej, whoa, lugna ner, ajajaj Hasse. Do not. Okej. Det finns någon vi kan spära, okej. Men jag tror jag kommer göra så här. Att du komplimentar den, du spärar den första och så har vi bara en kvar. Susie complimented the enemy, frågetecken. Your outfit is not disgusting. Ralsei spared Rudin Ranger. The king never said that to me before. Okej, nu är jag target. Aj! Rakt på! Kan du sluta kasta knifar? De är vassa och de gör ont, okej? Smells like crystal. Nu kan vi spära den. Och du kan spära den. Och du kan spära den. Alla spärrar, okej? Okay? Woohoo! We did it! Hur svårt ska det vara? You won. Nice. Och sen så kan vi gå hit. Fylla på vårt liv. Save. Tack. Nu har vi fullt i liv, va? Jajamän. Fuskar jag? Nej, det gör jag inte. Jag följer bara spelets regler. Är det där bilder på Lancer? Okej, okay, vi kan gå ner. Ska vi testa att gå ner? Vad sker här? Oh. Oh. Det här är för att komma ut. Oh! Ja, men då kan vi komma tillbaka här. Nice. It's a door. Where will you go? Forest, va? The door opened. Visst är det forest? Nej! Vad fan är det man handlar någonstans? Inte vid forest utan vid field. Field är det du handlar vid. Här. Här, shop. Nu, the old shopkeeper. Du vet någonting. Talk. Strange prisoner. What are you talking about? A prisoner with an old man? No. No, you couldn't possibly be talking about him. I see. After all the trouble I went through to lock him up, you want to release him? Hmm. Now that you mention it, it could be troublesome if he was left alone. Yes, perhaps it's better if you heroes dealt with him now. After all, it's not as if whatever happens will matter in the end. Perhaps a little chaos might be fun. So then, take this. Oh, broken key A! Nice. If you're so driven, find the other two pieces and get someone to fix them. I'll even give you a hint. Walk where the stars don't shine. Anyhow, if you succeed, come back here and tell me. Good luck. If you can call this luck. No, it's more like a curse. Okej. Okay. Huh. Vi har ju... Where the stars don't shine. I don't get this spaghetti. Jag har två delar, va? Items. Key. Broken key. Jag behöver fortfarande hitta broken key. See. Hmm. Undra om den prisonern vet något mer. Så om vi går till castle och går och snackar med den prisonern igen. Och så frågar vi vad är den sista delen, så kanske han kan säga det till oss. Hallå du lilla fånge. Find the key and I'll let you be free. Free. The key is hidden from the ice. The old shopkeeper knows the secret. Ja, men det visste jag ju. Jaha, så du hade ingenting mer att säga. Where the stars don't shine. Men den ena delen av nyckeln hittade jag ju där det var mörkt. Nej, eller jag hittade den aldrig där. Vad var det? Jag gjorde ju någonting i den här jävla... Vad fan var det? När jag gick runt i cirklar där och så drog jag i en knapp och så hände någonting. Och jag vet inte vad det var som hände. Shit, vi kanske aldrig kommer få veta. Aja, nu åker vi upp här. Och så går vi vidare och så ser vi vad som vi hittar här åt vänster. Sluta hålla på. En trapp upp. Vi har något annat rum här. Rudin's room. Yes, that's a door. Okej, men då går vi in där och ser vad som händer. Hallå. What is this? Looks like a family photograph. Aha, för att det är ruter. Kung ruter, eller? Normal everyday riches acquired from a legitimate source. So I say my legitimate. We sold all our beds to replace them with treasure. My back hurts, but life has never been better. Okay. Hey, it's all you. It's you. Whoa. You even tamed the beast that was tormenting us? Beast? What beast? Oh, you even taught the beast to talk? Aha, det är Susie som är beast. Here, have a choco diamond. You got the choco diamond. Nice. Vi behöver alla items vi kan få. Tror jag. Åh oh, nej, mer sånt härnt prutt. Pruttiskrutt. Vad händer om jag går ner? Oh, en kista. You opened the treasure chest. Inside was club sandwich. You put club sandwich in your items. Nice. Vad är det här då?
Castle Bathroom Royal Flush. Åh! Oh, så jäkla dåligt. Currently occupied, okej. Okay. Royal Straight Flush. Oh, oh. Ah! Oh, det var lite väl nära. Okej, okay, spikar. How do I get up here? I don't want to go on the spikes. Jag tror att om jag går på spikarna kommer det sluta illa. All right, vad har vi in här då? Nej, en fälla. Hello? So the worms have decided to crawl out and play. Who's there? Yahaha, thus fools. Oh, wait a minute. What? I am Roxelka, thou greatest adversary. Thou may have clawedest past all those otherest conundrums. Fan, vad svårt det var att säga den här sakerna som det sa. But those were created by utter weaklings. Now, prepare thyself for the strongest puzzle of thy life. Toil, worms. Okay. God damn it. What the? Okay. So, what? Okay. Okay. Jag fattar nada, ingenting. Jag fattar ingenting. Vad är det som sker här? Kan vi gå nu? Vem var det? Var det typ Lancers bror eller någonting? Syster, jag har ingen aning. Head hat, it blocked away quietly. Gånger tre! Okej, okay, Susie. Jag vill att du ska flirta. Och du ska... Du kan spara den första då. Efter då. Bra, kolla här. You ordered Susie to flirt with the enemy. Så. And hell no. Oh, Susie, it's okay if you don't know how. What? Shut up. That's not the problem. Are you sure? All right, look, wise guy. I'll show you. Watch this. So, come here often? Head hat, you felt awkward and left. Hey, get back here and let me flirt with you. Oh, nej, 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 nej. Då wasted jag en spare. Det var inte meningen. No, no, no. Jag gillar inte det här när vi fightas. Okej. Okay. Så om jag aktar med flirt på dig. Och sen kan vi testa och spara ändå. You are the sister to flirt with enemy. Hell no, let's see Ralsei do it. I suppose if it can't be helped. Hathi, your beauty is just transcendent. Your hair is like a waterfall of... Wait, do you have hair or... Okej. Okay. Oh, oh dear, wait. Not so easy, huh? Ralsei spared head, but its name wasn't yellow. Shit, shit, jag wastar allting. Vart ska vi nu då? Oh, det gick bra. Okej, okay, men då kan vi äkta Head Hathi, flirta och du kan spara Head Hathi. Okej. Okay. You ordered Susie to flirt with the enemy. Oh my god, Chris, I can't do it yourself. You said some sweet lines. The enemies were deeply enamored. Enamored? Jag vet inte hur man säger det där ordet. Enamored! Så, we did it! Okej. Okay. Varför ser det här rummet så konstigt ut för? Vad har vi till höger? Finns det något till höger? Finns en annan väg till höger? Oh, hjärtats rum. Hello? Looks like a bed. Will you rest here? No, you won't. It's not your bed. Okej. Okay. Då skiter vi där då. Då går vi vidare till nästa ställe. Vänta, de där kanske har någon grej till mig förresten. Den andra hade ju det. Hathi looked at you kindly. Your sins against Hathi were forgiven. Okej. Okay. Looks like Hathi sold all the gems and replaced them with beds. Looks extremely well slept. Shit. Ingen av dem hade någonting till mig. God damn it. Oh nej, och nu du där med. Njo. Mamma, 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 mamma. Nu går vi upp en trappa, pappa, pappa, pappa. Åh, oh, jag gick ner en trappa. Nu går vi upp en trappa, så. Och så håller ni på här. Ah, okej. Okay. Ah, okej. Okay. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det massor utav lugnt. Snackas det lugnt. Kan gå ner? Åh, oh, nej, vi kan inte gå ner. Vi måste låsa upp något pussel igen. Kommer vi träffa på den där konstiga personen en gång till nu, eller? Åh, oh, nej. Okej. Okay. Pussel. Hej. Yeah, those guys really think that was all I had. Wrong. It's time for you to feel my real power. Behold, my ultimate puzzle.
Have at you. Okej, okay, så måste flytta den två gånger. Gullible worms, that wasn't really my ultimate puzzle. I have a waste better one right here. Can we see it? No. Okej, okay. Alltså den här personen är ju konstigare än Lancer. Och det är inte många som är konstigare än Lancer. Så att, undrar vad fasen det är för person. Oh, här är folk som vi känner igen. Klöverpersonen. Oh, let us take your coat and put it in the toilet. Ha, which we don't even have. Please try the baseballs, yeah. Is so many dude choke. Do they eat sports? Then we can all play Twister. You stay out of our way. We lose even by ourselves. Okej, okay. Musik igång. It's a boombox. It's playing clubs music. Haha, kul. It's a tree for parties. Vad är det? Hath is the second party member. It's the healer. She was in charge of catering the party. Unfortunately, the cake she commissioned was destroyed in the field somewhere. Åh, nej! Det var den Susie hade sönder. Vad är det här? It's a bed for three people. Or one three-headed person. Vem är du då? Vad vill du? I'm the first party member. I'm in charge of the DPS. Dancing party soundtrack. Ha! Kul! Kul att ni har kul där. Jag går vidare upp för en trappa. Oh, här kan vi spära här. Save. Nice. Vi har en trapp här. Oh, det är den. Welcome to my shop, you ungrateful worms. Vad har du som du säljer? Jag tror jag skiter i att köpa någonting av dig. Hejdå. See thou in the dungeon, worms. Vem är du? Och varför är du du? Och vad är det här för någonting? It's a hole made recreationally. It's some kind of digging equipment. Eller vad står det? Implement. Vad är det här då? A bicycle is lovingly tucked into bed. Oh, det här måste vara Lancers ställe eller? It's a music player. Listen to the contents. Listen. Okay. It's full of cartoon splat noises. All right. Oh, what happened here? What? Kan jag hålla på att ändra på? Okej. Okay. varför kunde jag ändra på dens bild där? På Lancers bild? I don't know. Oh, är det här top floor eller? Nej, jag tror att vi är på top floor nu. Ride the elevator? Do not. För då kan jag bara åka ner. Vad är det på nästa våning här då? Hallå? Det här känns som att... Oh. Enough, worms. Är det där kungen? Thou may have cheated through mine puzzles, but in combat... Thou shalt be scattered about. Come, knaves, prepareth for battle with. Oh, whatever this is. Den där igen. Huh? It's the enemy from earlier, but its crown look different. It looks the same. Yes, with my control crown, I mayst control any disc-shaped life form. Oh no. Oh no. Vi sa samma sak. It looks like it's in pain. It looks the same. Yes, the control crown is painful, but I'm certain this creature will feel it relief when it sees how much more pain thou'll be in. Oh no, here it comes again. K round. Susie's idea. Susie, you want to act? What's your idea? Well, how do I say this? I kind of need you for this one. That's fine, Susie. I'll help. You want to apologize to it for earlier, right? Nah, I just need you to stay still. What? Chris, we gotta get that crown off its head. Help me throw Ralsei at it. What? Press C to determine the angle, okay? Oh, nej. No, det var inte alls så. Oh, men nej. Hur visste jag att det skulle bli så? Aj, aj, aj. Crown loosened a little. Shit, jag vill ju träffa kronan. Okej, okay, då vet jag vad som händer i alla fall. Aj! Åh, ta det lugnt. Okej, vi har en plan. Act, K-round, throw. Okej, okay, nu måste vi bara träffa bättre vinkel. Okej, okay, och... Där! Yes! The crown greatly loosened. Fan, vad bra. Åh, oh, nej, vad är det för stjärnor? Okej, okay, så om vi träffar sådär bra en gång till. Throw.
Jag vet inte om det här, om vad Ralsei tycker om det här, men det verkar ju funka i alla fall. Yes! The crown great loosened igen! För att jag är bäst. Wow. Okej, we got this. 90%. Och kör vi en sista. Så. Åh, hej. Åh, perfekt. The crown great loosened. We did it. Yes. Hade inte en chans ju. My brilliant. Yes, brilliant. I knew you couldst do it. Thou great heroes, thou seeth, that was merely a friendly test of thine abilities. Friendly test, okay. Thou hast won, and now nothing blocks thine path. I, personally, could not be less of an obstruction. Okay. Luck be with you, heroes. Jag hann inte se vad Ralsei sa där. Okay. Det går bra. Men det känns som att vi kommer att komma till kungen här vilken sekund som helst nu. Vi har en sparningsfunktion här. Ingen parningsfunktion, men en sparningsfunktion. Alltså jag fattar knappt vad det är som syns på bilden här. It's a throne. It seems to have been damaged in a struggle. Okej, vilken struggle? Oh my god, vad är det här? Wall banners. They seem to have been through some kind of struggle. Huh. Vad har hänt här egentligen? Det känns som att kungen borde ha varit där. But it was not. Where is the king? Oh, Lancer! Hey! Hur mår du? Hey, there's Lancer. Oh, är det kungen där eller? Father! Nej, nu var Lancers röst. Jag kommer inte ihåg. Oh shit, jag måste komma på Lancers röst. Lancer, my son. Have you dispatched lightness as I commanded? No, but I did even better. It turns out we don't actually have to fight them. Visst är det här rösten? Jag tror det här är rösten. They said they could just talk to you and... They're alive? Yes, and I think you'll like them a lot. There's Susie, she's very purple and very strong, and... Where are they now? Oh. Hey. It's nice to meet you. Lancer, my son. Yes, father? Do you remember what I told you? Don't get too attached. Okay. You have failed. They have poisoned you with their sentimentality. Free yourself, Lancer. They care not for you. Their only goal is to destroy our glorious fountain. They are scum. No. No, they aren't. Uh-oh. What did you say? Let him go. You want me to let him go? Then how about this? I'll drop him off the edge and let him splatter. Unless you all kneel and learn your place. What will it be, Lightners? Don't listen to him, Susie. He'll... Oh nej, vi alla knäade. What? Now watch, Lancer. Oh no! See what happens when you befriend Lightners. What? Whoa! What the? You traitor! Come back here! Alright, enough already. Oh. Who the hell do you think you are? To my people, I am a hero. To you? I'm the bad guy. Oh nej, det kommer bli en fight här nu som kommer vara jättesvår, eller hur? King blocked the way. Okej, vad kan vi äkta här? King... Susie kan taka. Och du kan... vad ska du göra? Har du något item vi kan använda? Sell set shops. Read out of battle. Healing varies. Du kan defenda. Susie tried to reason with the king. Alright, listen up. Lancer's my friend. So if we can get by without hurting you, then... If I perish, so be it. Show my son the monster you really are. Alright, you wanna see what I can do, huh? Susie's will is changing. Talk became... What? Red Buster.
How dare you come here, Lightners? Okej, okay, så Susie vägrar att prata med sin med pappen, nej, med pappa kung. Oh shit. The battlefield is rumbling. Vänta, kan jag äkta king? Oh, du kan inte. Oh no. Red damage. Okej, okay, men då är de Ralsei pratar om du defendar. Ralsei tried to reason with the king. You might not realize it, but this is a world where you don't have to fight. I know if we try, we can all find another way. Such simple-minded platitudes. A shame you will not live to realize your naivety. Now, perish with the pathetic lightners you worship. Sorry, my friends and I aren't going anywhere. Talk became dual heal. Okay. You that left us alive, okay. Hallå, whoa! What the crack? Wacka crack, sådär får man inte göra! Inte kul! Okej. Nej, inte fighta. Vad kan jag göra? Jag kan försöka prata med kungen. Du kan försöka spära kungen. Nej, det kommer inte gå, så du kan defenda. Och vad kan du göra? Du kan också defenda. Try to reason with the king. Silence, Lightbringer. Your very existence goes against our own. By the knight's will, I shall shatter your heart to pieces. Your will is changing. Talk became courage, okay? You dare return to torment us once again? Oh, chase, banesha. Okay. Så nu har vi alla olika. Red Buster, Red Damage blir det. Heals everyone. Courage, defense boost. Okej. Okay. Jag testar att göra dual heal. Och Susie, vad har du för magic? Nej, du har ju ingen magic. Du defendar. Så. Your soul shine power on Ralsei. Okej, okay, Ralsei cast dual heal. Det var dumt. Okej. Okay. Begun, we have found fresh purpose. Holy macarons. Sluta hålla på. Vad fasen är det vi kan göra här då egentligen? My knight, I shall not fail you. Oh my god. Vad händer nu? Enough is enough. I see that I cannot defeat you. I have grown exhausted from our long battle. Okay. What the crack? Lightners, I have been too cruel. The truth is, I was not always this way. There once was a time where darkness and lightners lived in harmony. A time where darkness could fulfill their purpose in peace. It would be a lie to say that I, too, do not yearn for those days. Perhaps you young ones are right. Please, let us put away our weapons. There must be a peaceful solution to all this. Oh, Susie tvekar. Calm now, Susie. Bra. Okej. Okay. Han luras inte nu, va? I'm glad you're starting to realize, Mr. King. None of us really want to fight. If you can just tell us about your worries. I'm sure we can all be friends, Mr. King. Yes. Friends. That sounds lovely. Oh. My apologies. I'm not used to fighting like that. My body is getting weak. Oh, don't say another word. Ska jag hela? Oh, nice. Men nu kommer han att vilja fighta oss igen, eller hur? There, you should be all healed up. How do you feel? Let's see. Jag visste det! Din bajskorv! Never better. Ja, men din bajs! You! Did I say you could get up? Oh, kolla vad cool jag är! Chris? Oh my god. Oh, spare me the heroics. Oh, Vic, du lurade oss, kungen! I hate you! You're the leader, aren't you? So, what's your plan?
to laugh as you cast us all back into obscurity. You can't even say. Young one, let me tell you a secret. Aj, aj, Hasse. Quiet people, piss me off. Oh, vad hände? Susie, tycker vi om. Hey, get away from my friend. Nu är vi vänner. Gud vad kul, vi kan hålla hand i hand så här. Jag och Susie är vänner. Or what? You'll kill me? Nah. Okay. So what's your plan then? To talk me to death? You stupid, stupid Lightner. You honestly think you have any way to convince me not to kill you? Nah. But they might. Vilka? Oh my god! Nice! Lancer? Everyone? What is the meaning of this? Sorry, Dad. You're being overthrown. When I told everyone you were fighting the Lightners, everyone remembered how kind they were. They decided they'd rather have a king that accepts them. Me! Now I'm the dad! Okay. You idiots. The Lightners are your enemies. Fools, I'll kill you. I'll kill all of you. Yikes. I think someone needs a timeout. Go to your room, Dad. No. You're right, Chris. Chris, Susie, oh, you're all right. Yeah. I'll take more than that. It'll take more than that to take us down. Och kolla, nu vill se om man ser mer av Susies ögon nu. Förut hade hon liksom håret för. Och det är ett tecken på att hon blir snäll, eller? Chris, Susie, I'm sorry. Because I healed the king we almost. Susie, you were right. I was foolish to think we could act so soft to everyone. This isn't a world where kindness always wins, is it? It's complicated. Yeah, sometimes there's people you just gotta fight. But if you never let your guard down, then you might just hurt someone you care about. Oh, Susie, you're beginning to sound like a real hero. Don't get used to it. Okay. And then I suppose you and Chris should return home now. Yeah, I guess that's right, huh? Och kan vi komma tillbaka hem nu till skolan? Well, see ya. Oh nej, hej då Ralsei. We'll miss you. Hey Chris. Wait a second. Look, I know you want to give a real goodbye to everyone, right? I mean, I'm all for leaving right away, but you know, we could go back a sec if you wanted. Yes. Well, then what are we waiting for? Let's head back. Okay, so nu vi kan gå och säga hejdå till folk eller vad? Hej då, Ralsei. Chris, Susie, you came back. Well, Chris just wanted to say bye, you know. Oh, actually, everyone here wanted to say goodbye too. Please let me know when you leave, all right? Yeah, we'll try not to skip you. Oh, so man kan säga hejdå till alla här. Hejdå. Way to go, kids. Now we can go back to making the puzzles we love. And thanks to your donation, I could buy a new hat and some shaving cream. Nice. Och här är alla för om jag träffat. Best, you're the best. Honestly, we owe you. You're absolutely amazing. Greg Brourke. Och här är de här personerna. Even a little bow can say something like thank you. Och vad är det här? Thank you. I can go back to being a coat hanger now. By the by, I asked Seam to come here, but there wasn't any interest. Okay. Vad är vi alla de här? Darn, Horsey. You've done us a big help. Now all of us pieces can live in pieces. Ha ha ha. Kul skämt. You did it. You ousted that rotten tyrant. I'll happily accept a bounty of credit for my contributions. Unless the king reappears, in which case, I did nothing. Här är du, vem var du ens? Wonderful work, my amigos. Thou hast
toppledst the tyrant, freedst our creedst. Truly, history shall not forget the tale of Roxel Card and three heroes. Okay. Men du gjorde ju ingenting. Du försökte bara stoppa oss. I knew you could do it. Though I was your enemy, I was cheering for you. That's how much I disliked my job. The future looks sweet, like a pile of bees puke, which is honey, I think. A kingdom with so many hope. So much hope. So many hope. Hope you didn't screw it up. That means thank to you. Thank you. Come to our next birthday, too. We'll have one soon, if that's possible. Okay. Hathi looked at you proudly. Kiss. Oh, and puss. What's going on? I slept through everything. Oh, du har missat några grejer. Oh, här är alla som är fängslade, men varför är de fortfarande fängslade för? What? Oh, what about us? Aren't we going to be restored as kings? Ah, my treasure is unharmed. Carry on then. Okej. Och det var de här djuren, hallå? Us animals decided it's okay if the kings stay in the cages as well. But they'll have to put on animal ears and noses. Okej. Mamma mia, what a celebration. This calls for a cake. And this time I'll make it out of metal so animals can't eat it. Okej. I'll be honest, at first we weren't sure who make our new king. Okay. I mean, Lancer has always been a bit of a pain. But after seeing how nice he treats you guys, I think he'll be fine. Hey, Lancer! Saknat dig. Susie, blue person whose name I have neglected to learn all along. I thought you were going home ways. We were, but Chris wanted to say bye, you know. Oh, really? Oh, that's funny. I thought you wanted to say bye because we're friends. Huh? I mean, I did not want to. So you're the king now, huh? Yes, and I'm changing some big rules. First, lighteners are now legal. Second, prison is now only for dads. Sounds like some pretty good changes. Hey, your dad was protecting the fountain, right? Is it gonna be okay if we mess with it? I have no idea, but it's you guys, so I trust you. If something bad happens, we'll fix it out. Yeah, guess we'll just see, I guess. Well, see you later. Come back soon. There's always room in town for a couple of clowns. Ha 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 ha. Oh, there do. Hey. Because you rescued it, it grew to respect you. Well, actually, maybe it shrunk to respect you. Ha ha. Kul skämt för att den blev mindre. Oh, jag kan inte komma förbi här, eller? Oh, jag kan inte komma förbi här längre. Ha. Huh. Okej, okay, så nu har vi sagt hej då till alla. Det finns ingen som vi inte har pratat med. Vi missade nog den här nyckeldelen. Men jag har ingen aning om vart den är någonstans. Så det hade tagit alldeles för lång tid att leta upp den, tror jag. Så nu får vi väl bara gå vidare. Hej då, Ralsei. Chris, Susie, are you leaving? Hell if I know, I'm just following Chris. Guess we'll just walk to the right if we are. Okej, okay, hej då, Chris. Eller Ralsei. Susie, Chris, are you going to leave? Yes, we are going to leave right now. I just wanted to say I really enjoyed meeting you too, and... Hey, can you stop mumbling into your hat for a second? Can barely hear you, dude. Oh, I'm sorry. Oh, whoa! Oh, nej. Det känns som att det är någonting som jag missat i Undertale nu. Som det här är. Och alla ni där ute kommer att hata Martin Boom för han inte förstår referensen! Wow! Vi gjorde det! 2018! Martin Boom blir hatad för att han inte kan allting om Undertale. Wow! Vad kul! Chris, Susie, hi! I hope I can see you again soon. Next time I'll make you lots of yummy cakes, all right? yeah, sure, dude. Let's go, Chris. Okay. Det där är säkert någon... Okej, min vilda gissning är på av saker som jag kommer ihåg från Undertale, för jag kommer knappt ihåg någonting från Undertale. Så tror jag att det är... Jag tror att det där är kungen och drottningens dotter slash son eller någonting. Don't quote me on that. Jag vet inte vad det är exakt. Men jag tror det var en referens till Undertale som jag inte förstod, för att jag inte hade spelat alla olika sätt på Undertale. Okej. Okay. It's this the fountain. Is this the fountain? Jag kan inte ens läsa. Don't know how, but... It feels like we stumbled into
something really important, didn't we? Är det Susie som pratar eller? Ja, det var det. Well, there's no time to think about that now. Right now. It's time to go home. Right, Chris? Ja! Let's go, Susie! As you stood in front of the fountain, you felt something strange. Okay, what? It was as if your very soul was glowing. Whoa! Oh, mitt hjärta! What? Ett elgitarrsolo från ingenstans. Hello? What was that? What happened? I can't see anything. What, Greg? Hey, watch it. Oh. Huh? The unused classroom? How do we get here? Vi är tillbaka på skolan nu. Hey, Chris. What just happened? Like, that wasn't a dream or anything, was it? Jag har inte sagt någonting på hela spelet än så länge som Chris. Anyway, as I was saying, let's just tell Alphys we couldn't find any chalk. All right. Oh, och vi får fortsätta lite här. Playing cards spilled out of a deck in the closet. It's a checkerboard. There are pawns strewn on it. It's a worn down stuffed animal. Okay. It's a light switch. Finns det någonting man kan ta? Kan jag gå ut här? Kan vi följa väl efter då? Susie! Man, the sun is already setting. Everyone else must have gone home by now. Guess Alphys will know better than to ask us next time, huh? Vad är det som kommer hända? Känns som att det kommer hända någonting. Jag fattar ingenting. Well, guess we should go. See you later, I guess. Hej då, Susie! Punkt, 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 punkt. Chris? Oh, what? Let's go back there tomorrow, all right? Okej, okay, det kan vi göra! Annars kommer jag sakna Lancer. Oh, kan vi gå hit? Vad har vi här då? Kan jag gå här? The door is locked. The door is locked. Jag kan gå tillbaka in här, men jag kan inte göra någonting. Hur kommer man tillbaka då? Huh. Så då går vi väl hem, antar jag. Vilken härlig skoldag det har varit. The computer is turned off. Everything felt peaceful for a moment. A bunch of roses. Jag försöker se om jag kan hitta någonting hemligt här, men jag tror fast inte att jag kan det. Har vi något till klassrum här? Oh, vad är det här? Some kind of primitive sculpture. Who knows what it represents? Tror inte det. Some kind of teacher food. Det var ett äpple. Det var ett äpple, Chris. Oh, ring, ring. Okay, Chris. Whatever have you been doing? I sat in the car waiting for you after school for half an hour. I called and called, but you never picked up. You had your poor mother worried sick. Chris, I am afraid I am going to have to punish you. Huh? A friend? You were spending time with a friend? Ja, vi hade inga vänner innan, alltså. Chris, I will make an exception this time. You can continue your adventures a little longer, but when you return home, you are going to have to go to bed early. See you soon, honey. Klick. Okej. Okay. Oh, så vi får fort. What the crack? Jag trodde spelet skulle vara slut där, men det var det inte. Nu får vi gå hem, alltså. Library, kan vi gå in där? Ja, vi kan gå in där. Ja, här är alla de här personerna. Kan vi gå upp? Nej, okej. Okay. Vem gör du? I love reading books, especially the books upstairs. You should really read them. Men jag kommer inte upp där för du står i vägen. Oh my god. Er har jag redan pratat med. Jag kan prata med er igen. Chris, you survived Susie. I was getting worried. Now you can finally pay off your family debt. How to Draw Dragons is 2583 days overdue. However, Chris, I am a benevolent volunteer assistant. If you turn it in this week, I'll reduce your fine to a mere $64.23. Consider it, Chris. Okay. Oh. Oh. Undyne! Hej Undyne!
Hey punk, get out of the road, you're blocking traffic. Oh wait, it's just Asgore's kid. Sorry, I'm a little worked up lady. This job is so boring, nothing ever happens in this town. I just wish something would shake things up. Huh? You got something to report? Nothing? Don't do anything illegal, you little punk. And let me know if you get a lead on any purple girls. There's one wanted on several counts of comic mischief, okay? Var kan vi gå någonstans då? Vart ska vi? Hur kommer vi hem? Oh my god, det här är en stor stad. What the quack? Jag kan gå vart som helst. Var är jag nu? Var är jag på väg? What the crack? It's locked. Okej. Okay. Hur kommer man in där då? Titta! The Sans ju! Hallå Sans! Hey, look who's walking around. How are you, kid? Great to see you again. Yeah, it's real nice, isn't it? Especially considering I've never met you before. The name's Sans. Sans the Skeleton. I'm new in town. What's up? Friends? We just moved here, so I hardly know anyone. Why? Got anyone I should know better? Me! Whoa there, Tiger. You can't just jump straight into friendship. It takes time. Alright, that's enough time. Take this. Call it whenever you feel like. You got Sans number. Nice. Men fast, jag fattar inte riktigt vad vårt mål är just nu. Hey bud, are you busy tomorrow? I need some help with something. It'd be great if you could come over. I live just next door, you know. Yes. Wow, you answered quickly, huh? That's not good. I'm a total stranger. You should probably hesitate more. Well, guess I shouldn't complain. Huh? What are we going to be doing? Oh, I'm not going to be there. That'd be weird. It's just gonna be you and my little brother. He needs friends. Thanks for hanging out with him. See ya. What the papyrus? Papyrus. Oh my god, det finns så många ställen att gå till. Oh, Alphys. Oh, Chris. You're okay. I was really worried when you didn't come back. Where did you go? Did you skip class? Well, don't worry about it. I'm the cool teacher, you know. You're not in trouble. Well, let me know if you need anything. Vad gör du då? It's a saucer of milk. Bor du här? Oh, what? What is this? Flower King. Dum-de-dum. Oh, is someone there? Just a moment. I have almost finished watering these flowers. Okay. Here we are. Howdy, how can I? Oh, hey. Oh, Chris. Oh, är det våran pappa eller? Är det Peppa? Oh, I'm sorry. I forgot if you don't like hugs like that. Okay. Well now, make yourself at home, Chris. And help yourself to anything you'd like. Okay. Okay, oh, du kommer pitch snabbare än vad jag gjorde. Yes, these flowers are still kicking. Quite hard to take care of them in this climate. Oh, det är ingen som av dem här som är flowy, va? Oh, de här hade det inte någonting att göra med blommor? När vi var i Undertale i slutet där, eller? Känns som att det var det. Jag kan ha fel. Okej, vi går ut härifrån nu. Jag vet... Okej, hallå? Oh, Chris, before you go. Here, for your mother, our secret. You got the bouquet of flowers. Okej. Okay. Have a great day, Chris. Jag vet inte riktigt vart jag ska någonstans. Det finns massa referenser till Undertale här överallt. Jag vet de här två... De här, vad heter det? Knights, två knights. Vad fan heter det på svenska? Två soldater. De som var så himla, de som var kära i varandra i Undertale står där. Och det är massa olika referenser. Men jag vill veta vart jag ska gå för att komma vidare här nu. Ska jag gå hem liksom? Vart, jag måste komma ihåg hur jag åkte hem. När jag åkte bilen till skolan. Var, här är det vi bor. Här bor vi ju. Hej, hemma. Welcome home, honey. Did you have fun with your friend today? By the way, I just finished baking a pie. If you go to bed, it will be cool when you wake. But do not eat it all this time, all right? Okej, jag har någonting till dig. Chris, what is it, honey? Flowers! Oh, Chris, flowers for your mother. How sweet. These are from him, are they not? Well, worry not, Chris. I will find some place for them. Okej. Vad händer om vi snackar om Asriel? Remember that video game you and Asriel used to play? What was it called? When it was... We even have a birthday party for him themed around it. Your feather paint... Okej. Så jag antar att vi bara går och lägger oss då och väntar till nästa dag. Då kan prata med
Sans bror. Eller? So sleepy. If you go to bed, this chapter of your adventure will end. Will you go to bed? Yes. You decided to go to bed. Vad händer nu? Oh. Mitt i natten. Vaknar vi eller? Hallå? Oh. What the crack? Vad hände där? Varför kastade jag mig ut ur sängen för? What the crack? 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 Går jag i sömnen eller vad fan händer? What? Okej. What the fuck? Fan var det där för slut? Fick jag något annorlunda slut än vad andra personer har fått nu? Eller slutade så där för allihopa? Jag fattar ingenting. Jag trodde att jag skulle få spela nästa dag. Ja, det borde jag ha fattat när det stod att kapitlet tar slut. All right. Så det där var Deltarune kapitel 1 då, eller? To be continued in chapter 2 som inte har kommit ut än. Och vet man när det kommer ut? Det kanske ni gör. Jag har ingen aning. Än så länge så är jag helt nöjd med det. Och det tog slut där, ja. Nu hamnar vi på mitt skrivbord. Så det där var Deltarune kapitel 1. Faktiskt ganska bra spel, men jag tror jag tyckte Undertale var lite bättre. Så det här var min resa i Deltarune. Än så länge. Får vi se hur det fortsätter i kapitel 2 sen. Och jag kommer lämna det där. Jag kommer inte gå tillbaka och spela massa andra saker. Spela gärna spelet själva. Det är gratis, Deltarune. Finns det länk nere i beskrivningen. Men som sagt, det var tyvärr all tid som jag hade för Deltarune idag. Om du gillar Deltarune och vill se mer när kapitel 2 kommer ut, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla-knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs i nästa video. Ha det så bra och hej då! Deltarune. Deltarune. Det var ändå ganska bra, men jag fattar ingenting av vad det var som hände i slutet. I don't